Så på Axelsson så har vi alltså utbildningen uppdelad i tre olika steg för att man ska kunna bryta efter varje steg om man vill, eller ska man kunna gå alla tre stegen i en följd. Friskvårdsmassör, då massageterapeut som är de två första stegen, och medicinsk massageterapeut som är det tredje steget. Det här är ganska ny utbildning, eller ett nytt namn på en utbildning. Och det här är Axelssons steg att verkligen försöka och få massagen in i vården igen som en medicinsk del. Men det handlar inte bara om att komma in i sjukvården naturligtvis. Det handlar om att lära sig tekniker där man kan ta hand om riktigt akuta problem. Nackspärr, ryggskott, människor som har riktigt, riktigt ont. Och här har då Axelsson tagit fram ett koncept där man använder sig av tekniker som vi faktiskt är rätt så ensamma om. Vi har plockat in en del mjukdelsbehandling från osteopatin och också från det som kallas för myofasciell behandling. Och det här har skapat då ett koncept som gör att man blir mycket duktigare på att möta människor som har riktigt, riktigt stora problem och riktigt ont. Men nu är det inte anatomi längre, utan nu läser man idrottsmedicin i form av skador. Man läser också de vanligaste sjukdomarna som man måste känna till. För det är så här att människor kommer att ha riktigt ont. Hur ska jag veta att jag ska vara trygg och behandla den här människan med massage? Då. Så att man måste känna till rätt många sjukdomar som ger liknande symptom. Liknande smärtsymptom då, va, än de som musklerna ger. Så nu när jag har pratat om de här tre stegen, friskvårdsmassörkursen, massageterapeutkursen och medicinsk massageterapeutkursen, är det någon som har någon fråga? Hur ser arbetsmarknaden ut för massörer? Ja, arbetsmarknaden ser faktiskt bra ut för massörer. Och mycket bättre egentligen än när jag startade för 25 år sedan. Då har man nästan hänvisat till att starta eget, vilket man inte behöver göra idag. Idag finns det några stora entreprenörer, och det är faktiskt massörer som har gått på, många gånger på Axelssons, och som har varit väldigt duktiga på att sälja massage ut mot företag framförallt. Så jag ser att våra massörer har lättare att skapa sin verksamhet. Så tack så mycket för att ni kom till det här föredraget, som jag hoppas att varit inspirerande för er. Och jag hoppas att jag kommer att se er på skolan här i framtiden. Och kanske då till ett yrke som är otroligt fascinerande och inspirerande att jobba med. Tack så mycket.